Helene Gestrin och jag är ordförande i Svenska Scoutrådet och jag är då en av dem som sitter med i samrådsgruppen som består av förbundsordförande och generalsekreterarna vid den arbetsgruppen som leder processen med Scoutrådets årsmötesbeslut omkring struktur. Förbunden har pratat under våren och samrådsgruppen har pratat och efter vårens arbete så kan vi se att diskussionen återkommer till två stora frågor i förslaget som röstades igenom på årsmötet i höstas. Det är dels frågan om självständighet, att medlemmarna själva har rätten och möjligheten att definiera sina identitetsfrågor och det är frågan om stöd och utveckling. De olika förbunden har olika perspektiv och åsikter som går isär i arbetet omkring den nya riksorganisationen och det är kring de här frågorna som diskussionen till slut har landat. Frågan om självständighet och stöd och utveckling och hur ska man lösa det? Det är kompromissförslag som diskuteras just nu mellan förbunden förklarar de här frågorna. När det gäller självständighet så ser vi att scoutförbunden är självständiga. De blir egna organisationer som väljer att samverka med scouterna som är riksorganisationen. Och när det gäller samverkan så innebär det att de har förbundets medlemmar som utför scouting. De blir medlemmar i riksorganisationen scouterna genom sitt scoutförbund. Och att det administrerar medlemskapet, alltså scoutförbundet administrerar medlemskapet. På så sätt har scouten sitt primära medlemskap i scoutförbundet och scoutförbunden samverkar genom scouternas riksorganisation. Den gemensamma utvecklingen bygger på att det i framtiden ska vara lika för alla scouter och alla scoutkårer i Sverige. Alla scoutkårer ska ha samma möjlighet att påverka riksorganisationen scouterna. Det vill säga en röst per kår, men kåren kan sedan välja att ge sin röst till ett förbund eller distrikt för att föra kårens talan på riksnivå. För alla scouter betalas en individuell medlemsavgift och den kan antingen betalas av förbundet eller direkt till riksorganisationen om kåren inte är ansluten till ett förbund. Medlemsavgiften tillsammans med de externa bidragen den finansierar den gemensamma utvecklingen som vi gör tillsammans i hela scoutrörelsen. Ett scoutförbund kan alltså välja att ha en egen stödstruktur som stödjer förbundets kårer med konsulenter, utbildningar, läger och sådana saker. Riksorganisationen bidrar med stödstrukturen för de kårer som inte har ett förbund knutet till sin verksamhet och de förbund som inte har en egen stödstruktur. Stödet ser alltså olika ut beroende på om man är ansluten till riksorganisationen, det vill säga vilket samverkansavtal man har med riksorganisationen scouterna eller om man är ansluten direkt till scouterna. Riksorganisationen den uppbär statsbidrag för de kårer som inte är anslutna till ett förbund eller det förbundet i samverkansavtalet inte har en egen stödstruktur för sina kårer. Det är ungefär det här vi står nu och den 14 juni så träffas samrådsgruppen igen. Då pratar vi vidare utifrån detta och samlar ihop hur tankarna är just nu i de olika förbunden. Så den 14 juni sätter vi oss och plockar fram det som blir grundförslaget till Scoutforum och sen fortsätter diskussionerna där med alla som kommer dit. Så välkomna till Scoutforum i höst!